Är det? Ja. Varför? Ja, han är väl som offsatt liksom. Okej. Okej, så nu är det Agges män mot Öskars pojkar. Ja. Fast de har faktiskt en tjej i deras lag. Va? Okej, Oskar är superkotten. Shit, ja. Kotten är här. Det var hon som carryade den förra gången. Hon är bra, jag har köpt med henne. Hon är bra. Jag vet inte med henne. Ja, jag har också köpt med henne. Fan är allow... Jo, det var jag med. När vi körde Aram. Ja, precis. Hon körde kort. Alltså jag lovar att man kan... Mitt jobb kommer vara att hoppa på henne, för hon är jinx och jag är varje. Men Tompa, du får verkligen babysitta med för Nilsson, det är sjukt. Han är väl platinum. Han mainar till min lux, så jag kommer behöva hjälp där. Nej. Jo, mid är fan Vice favoritställe och ganka. Det är så jävla lätt. Men en kub och du har aldrig försök att hålla dig till level 6 åtminstone, för det är då jag kommer vara som starkast. Simon, jag du går emot din religiösa tro, eller? Jag är trött att ordet Anna, så det ska inte vara så. Du kör Ignite på support. Jag vet, jag frågade faktiskt vad jag skulle göra Steffe sådär. Som sagt. Ja, men jag sa vad du vill, och du väljer ju Flash på fel sida. Och andra laget är perfekt. Mm, då kommer vi vinna på grund av det. Flash. Jag fattar inte alla kan ha Flash på F. Vad det är F på Flash? Nej. Nej, det är inte Flash. Det är F för fan. Jag fattar det, inga stumpor på det. Lunde. Ja? Det är M för ersättningsbuss. Va? Fattar ingenting. Va? Nej, men vi åkte någon ersättningsbuss. Stod den hette typ någonting med M. M28 tror jag den hette. Mm. Så bara, M för ersättningsbuss. Man hade inte tänkt att det skulle vara E. Ja, sa de att det var M för ersättningsbuss? Ja, men det kan vi. Vi skojar ju, jag är vis. Jaha, jag tror du frågar chaufför när han bara... Den invandrare bara, ja, det var M för ersättning. Det där är Sprite. Det där är Sprite. Okej, det är lugnt. Hallå, var beredda. Hörrni, ni får komma hit för jag slår vara dem att de invadat. Ja, okay. Visst. Ingenting hittills. Så gött att bara döda de här snubbarna. Det är Sköld i djungeln så. Alltså Sköld är bra, men... Men han vet ju ändå hur han spelar lite. Han kan fejla lite. Han har bara 21 man, jag vet inte. Ja, det är samma här, så jag hittar det. Eller måste ge. Alltså, jag vet inte om han är bra eller inte på en chat, så bögiga känns. Han måste ge eller Teemo i den där jag varit med att han har kört. Jag har sett han köra måste ge Teemo, Kassarin och Nidali. Jag mötte han som Diana mid. Och då tog jag honom med Diana. Åh, oh, shit, det blev igen ju. Mm. Så, försök att hålla det till level 6, för jag kommer bara försöka rusha. Mm. Men än så länge så ligger jag i fas. Jag mötte en Teemo så jag blev utpuckad ganska... Steffe? Kör bara defensivt allihopa. Okej, ni gick emot. Oh nice. Den där igniten kommer få henne. Well played. Tack, grabbar. Teemo och Steffe bot så... Nej, jo, Teemo och Steffe bot. Alltså vi ska köra tryhard på den här matchen. Mm. Ja. Vårda hela deras yngre så bögar vi oss. Oskar vågar gå i range så tar jag honom direkt. Ja fan, jag var illa tvungen att flasha där. Det gick bra då. Jag har glömt... Vadå, vad gjorde du? Ja, jag var borta. Fan. Patrik tar jävligt mycket skada från... Vad det? Flash där från mig, jag tror det. Jag glömde bort att du hade ignite. Oj, fuck. Jag tror han såg mig. Oj, det Oskar. Var inte alls meningen faktiskt. Okej, jag kan inte... Okej, vi går på Jinx så fort som möjligt. Jag kommer bort. Hon är bara över 2 i. Oh shit, Steffe. Har de wards förresten? Ni är ju pushat, så jag tror inte de har det. Men kan inte du vänta lite på mina kullans? Säg till när du har det ner. Ja, 2 sekunder. Tja. Okej, nu kan jag gå in. Nice. Jag tar alla kills, men... Jag kommer behöva hjälpa. Åh, oh, fuck. Att du får kills är bättre att det är ingen kills. Eller att någon av oss där. Nice. Bra. Nu vinner vi här. Ska vi ta dragon?
Vi kan trifecta den. Kom igen, Simon, du och jag. Ja, tanken, du får tanken när du W. Men det spelar ingen roll, Steffe, du behöver inte tanken. Nej, jag ska bara ta bort dem här. Men vi behöver det här fort dock för damage. Ja, behöver damage. Ja, det är SS mid, bara så att ni vet. De kan inte ha wardat här redan. Jag vill bli. Okej. Ja, okej. Det här är kört. Vadå? De såg oss. Ja. Det är så mycket. Eller så misstänkte de bara. Hey, ja, jag tror inte de har wardat redan. Definitivt inte. Åh, oh, fuck. Alltså, jag ser en hel Bilge Waters Cutlass. Tack gode gud för refunds. Tack gode gud. Jag måste fan be alltså. Jag köpte Null Magic Mantle. Jag bara, shit. Det hjälper dig, boss. Nej, dina stupid tanke med dina två första kills. Ja, men Magic Resist, hallå? Ja, det är så. Det hjälper bort. Åh, alltså det är Teemo kommer att skada Dasen, men sen är det ändå Kha'Zix och typ Jinx som... Alla får köpa Banshees Veil. Mm. Ett hoppa kommer att toppa det. Alltså Veil är den enda man tänker såhär. Hur går det topp egentligen? Jag kör den utan så jag gör mycket AOE på minneses nu. Ja. Alltså, du har ju bra sustain och det är bra mot Teemo. Okej, jag försöker söna dem lite medan du... Det är SS här på... Midden. Okej, de har wallat i den här busken. Jag tror att de kör också såhär jättetryhard. Vi tar honom, Okej. Kha'Zix. Det är bara att köra, så jag... Ja, mm. Alltså, ska jag flasha till en? Nej, nej. Okej, men om jag får in ES så kör vi. Ska jag flasha? Nej. Flasha. Nej. De verkar vara lite... Sparar den här uppe. Oh, vänta. Nej, vi riskerar inte divet. Vi kör, alltså, även om vi tradar en för en så blir det inte. Men även om vi diver och tar en vän så är det, alltså en för en så är det inte värt. Vi ska vinna, vi måste ha ett stort övertag tidigt. Eller femne. Jag blubbar för uppe. Kha'Zix kan inte... Booyah, motherfucker! Nu är vi för sent att kunna ganka topp. Vänta. Okej, jag har flash till Ene. Push upp så att minionsen tar turret aggro. Okej, jag vet om han är... Jag torskade minions på mid, men annars så går det väl helt okej. Hur fan leder jag över honom med minions? Mm, jag såg. Just det, jag glömde att köpa warding tokenet. Token. Okej, vi tar honom också. Vänta lite. Jag är level 6 nu. Man håller sig kvar. Jag gankar mid, sen får du röd. Röd? Ja. Nej, ja, just. Han tycker wards här. Ja, jag vet inte fan vart han målade med sig. Är du på? Har du ulti? Ah, shit. Ja, då, mid kommer. Ja, mid kommer. Vi kommer också. Vi kanske kan ta deras röd till och med. Hon gjorde mycket damage alltså. Vart är Lux? Hon är här någonstans. Oh, nice. Oh. Nice, bra jobbat. Så ska vi ta bot också, bot. De är bara level 4, kolla. Jag har haft rätt kul bot. De wardar det här. Rätt kul bot. Dompa, jag behöver fortfarande hjälp topp, han tar mig. Kommer. Nu är det för sent. Nu måste jag gå B. Vi är rätt kul bot. Du, Orianna, ta det blu. Ah, det är inte Steffe, vad den gör. Bra, akta ultin. Hon har inte ult. Okej, det är lugnt. Jag tog sköld. Med bara min damage. Men jag hittade han i djungeln. Nice. Han är bara över 4 också. De är zonade allihopa typ. Okej, det här var inte så bra. Det är ändå bra att du delayade. Störde, ja, delayade. Men... Jag kom med toppnag. Ah, shit. Så jävla svårt att ganka en teamer dock på grund av svamparna.
Är det några i den här busken, vet du? Nej, snälla, snälla, låt mig avleva. Låt mig avleva, snälla, jag ber till gudarna. Nej. Nilsson är död. Kör. Flashade över och skit. Ja, men Ella, du har ulti. Ja. Let's get to that fun part. Kör. Fan vad dåligt. Ja, mitt toske. Vad är det? What the fuck? Ja, akta mid, akta mid för fäsiken. Ja, bra, tumble, snyggt. Jag bara kommer hit, kom hit. Nej. Alltså grabbar, akta, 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 akta. Nej, akta. Jaha, akta. Jag sa mid, menar du? Du sa akta mid. Nej, men ja, akta, vad jag menade var att mid var SS. Vad springs, Albon? Jag dog också. Fan, tar hon tillbaks. Nej, det var ingen bra. Akta mid, jag bara, då är det lugnt. Och jag visste inte vart hon sprang. Jag tror hon sprang topp eftersom att de höll på där. Fuck you, Stiflicious. Men jag trodde också du snackade med oss. Jag men jag visste inte vart hon sprang. Men sen så såg jag henne där och då var det för sent. Men jag kommer ta och bli buff. I got my eyes on you. Han kommer dö. Alltså jag kommer, I'll be back. Get to the chopper! Get to the chopper. Jag kom bort. Har du ulti? Nej. Åh, Gero! Jag kommer också. Okej, okay, vänta, nu. Jag vill ha sist. Akta, SS mid nu, SS mid nu. Ta den, Vayne. SS mid, SS mid, SS mid. Ska vi? Jag tänker. Nice. Försöker pusha mid så gott det går. Pussa dem, Slöde, pussa dem. Det här var perfekt. Pussa dem till det, Slöde. Du kom där, va? Ja. Ja, vad gör du? Ja. Ahaha! Survive, bitch! Vi tar en. Det är en där istället. Stopp, jag ska inte kvar. Not even close though. Ser du ägde de det? Hörrni, jag vet att vi ska köra nästa match om vi kör en till. Ja. Det blir gamer för min del. Jag kör vigar mitt. Ja. Jag gör det. Jag tänker seriöst döpa den här videon till Agges män versus Oscars pojkar plus en kotte. August, jag kommer topp så fort jag kan. Mm. Nej, jag är också på väg. Jag har mobiles. I'm on my way. Ja, det är kul. Nice. Jag har... August. Bara ge en speed, Kom igen. Men jag kan diva, jag har honom. Jag ulti. Fan, rätt uppe med Ignite för support, så det är asgej. Robot. Åh, Oscar vill dö. Ska vi pusha din lane? Vi gör det. Hjälp. Ska vi ta den? Alltså, det är Nilsson, det är han som gör plays i deras lag. Ja, han är grym. Nilsson som är diamond. Platinum. Och det spår upp, eller? Nej, det var bara den där. Jag ulti, så det är bara ulti om du vill. Okej. Åh, fucking hell. Nu kör vi. Ja, han är i alla fall chilla dubbla vänner. Så nice. Tur att inte Nilsson kört en hyper carry som typ så här Yasuo eller någon. Lux kan hyper carry dock. Ja, men hon är inte så fidad. Nej. Dragon honey. Oh fucking hell. Bot. Vayne. Jag kommer. Okej, så de vet att vi är här nu. Ja, vi tar den. Jag lägger min boll där. Jag är rädd för Lux ulti, det är bara det. Nej, men hon har ultat, Okej. Hon har ultat. Kolla hans HP! Ja, syns det. Jag dog. Nej då. Han flashar. Du. Nu, ulti. Nej! Ja, du har ingen mana. Ja, jag kommer här. Jag har ingen mana, men jag kan kajta. Nej. Jag var helt säker på att den skulle träffas, jag sköldade dig. Ja. Lång jävla... Nej, okej. Jaha. Ja.
Alltså jag det är... Oj, jag råkar köpa två boots. Oskar och Sköld är level 6, så... Jo, jag vet, det är det jag säger. De har blivit så jävla denajade hela laget i stort sett. Inte Timo. Ja, men förutom Nilsson och Timo. Nilsson och Timo. Vart har vi den där då? Bam, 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 bam. De kommer ju kunna höra oss snacka sen om jag lägger ut det här. Stjärnor, de vinner. Alltså, fy fan. Jag hatar det. Sköld AFK. Va? Ska vi träna? På riktigt? Jaha, han är bort. Eller? Vad fan AFK för? Han är ju inga dåliga sätt. Alltså, han är 1-1. Så... Jag har som 8-1. Ja, 30 last hits. Han snackar väl med sin tjej. Jaha. Okej. Okay. Jävlar vilken skit jag köpt nu, bro. Helt sån där och fucking syv. Men vad, men det är inte kul. Men då kan jag inte lägga ut det på YouTube om han är AFK. Alltså det är liksom fan inte ens kul att se på ju. Jag ska ha den där 30 spänn. Nej, fan jag är på väg dit. Sluta nu. Jag har sil, jag är... Fuck, du kommer bara få 15 dock. Men lät inte. Dang, Luxy Biff. Ja, det är inget tvivl om det. Jag fick bara 10 för det. Vill du in och ulta så har jag min ult. Och så kan jag skälla dig. Okej. Jag har fortfarande inte köpt min cleansing. Vad fan är det här för något? Åh, ta, ta här. Varför ligger Timo och svamp där? Wow! Ja, jag fick den med min lizard. I'm touching everything. Hello! Vad fula vi är. Jag tar tröd. Ja, men vi skulle ju köra tryhard. Nej, alltså jag tänkte om han är AFK så kan vi ta lite lugn. Nej, han är tillbaka. Fuck up. Ja, då. Ta dem. Skänka dem. Sköld, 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 sköld. Såg ni min flash eller? Vad gör jag? Nej, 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 jag kör inte. Nej. Såg ni min flash eller? Okej, okej. Oscar, jag kommer gå in. Try. Oh, fuck. Oh, damn. This is crazy. Han har barrier på Leona. Ja, men alla har ju barrier. Ja, oh, just det, inte. Fast Oscar är faktiskt fick, här. Fick jag Oscar? Fick jag köra barrier på honom. Aj, shit. Nej, han överlevde. Jag kommer bort. Steffe, är på. Om jag träffar min Q kör vi. Om jag missar så bara disengagear vi med en gång. Om du pushar upp. Sköld är tillbaka. Don! Don! Nej, vad snyggt. Nice. Åh, oh, fuck. Ja, en ulta. Nej, nej, nej. Risky gör jag inte. Fuck. Sköld är bara över 7 förresten. Men Lux där. Ja. Nej, Nilsson är mitt. Måste fan köpa min ward token. Såg du det eller? Åh, spring därifrån. Lux kommer. Säg att det var någon som såg det där. Jag såg på mappen. Han precis går med. Jag kommer, August. Man får bara 10 guld av vårt snäft nu. Agge, Lux är där. Jag kan fan inte göra någonting när jag jävla team och är så jävla feedad. Kom mot mig. Dubbel dash igenom mig. Kom igen. Ah, nice. Du fan tar ju de två vän. Nej, inte Timma. Jag går ut och tar blå, är det okej? Ja. Andreas blå är uppe. Agge, kan du vara beredd på... där ja. Alltså, jag tror fan du kan ta... Nej, kanske inte kan. Vi har kul på bot. Eller bara ett. Alltså Steffe. Han är tillbaka. Eller hur? Han är inte
Vänta. Byt honom. Byt. Okay. Ja, jag kommer toppa. Jag kommer. Om du springer för fall cred och se om man behind. Nice, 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 nice. Lite till. Kom igen. Ja, lite till. Ska du turna? Jag ulti. Kör, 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 kör. Nej, vad fint. Passiv. Nej. Ja. Blue buff transfer. Jag fattar att du min ulti kunde missa det där. Den gjorde inte det. Nej, men det gjorde ingen damage. Hur tanke är han liksom? Jag har benches nu. Jag fattar verkligen inte hur min ulti inte kunde göra damage där. För det var ju typ snyggt ändå. Slukade lätt senast. Det var ram, det gills inte. Ja, alltså jag tycker ändå de har rätt att vi har inte vunnit än. Nej, nej, nej. De kan lätt carrya med Nilsson. Men vi, alltså jag tycker typ alla bara går mid och börjar force objectives nu när vi ligger före. Nej, fan, döda dem fan. Ta ner deras moral, det är vårt mål. Skit i om vi vinner matchen, de ska bara inte få vara nöjda med. Är det någon som har stund? Jag. Okej, Oskar verkar vara lite sugen. Okej, Feyrus är... Galen. Kör! Fortfarande Steffe som får all cred och det är jag som är man. Ja, men jag menar, vet du, damage wise. Vad fick Tony på mig för? Killen med min ståpe, helt seriöst! Lyna! Okay. Det var helt Steffe. Skit i den här. Nej, det var jag som la ulten, såg du inte? Jag såg jag faktiskt inte. Steffe, FIFA-referenser, tower köpt. vi var tre stycken under tornet. Jag fick aggrot efter att minions dödade. Jag har ulti. Det här var jättedumt, Simon. Ja, jag fick en last. I fear for you. Agge kommer. Okay, alltså Simon. Men byta hela laget, det dragas också. Nej, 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 jag kommer. Det är bara bas. Och han överlever. Fortfarande 3-1. Det var inte mitt fel. Okay, kanske inte var ditt fel att jag föll efter, men fortfarande. Även om du hade gått in ensamt och dött ensamt så hade det varit ditt fel. För det hade varit dåligt. Jag tänkte att Steffe kunde skjuta lite skott över. Sen hade jag flashat tillbaka liksom, men... Jag hade nog kunnat ulta över och sen... Ta den om du vill ha den. Thank you. Jag hade nog kunnat ulta över och sen kuba tillbaka kanske. Fast nej, jag har inte så mycket till tänketid bara helt enkelt. Nej, det är som var problemet. Let's go, Tompa! Let's go! På... Jag vet inte fan. Det är som dyker. Har du ulti? Ja. Nej, du skojar med. Du skojar med. Vänta. Då har jag har honom. Ja, röd. Nej, lesser eller. Vi kör igen. Let's go. Ja, ta röd. Kaffe röd. Eller, jag är faktiskt röd. Ge mig röd. Jag är vilig. Kom igen. Turn. Jag har ulti om 9. Spring. Åh, vad nice! Hej! If you hit a wall, hit it hard. Kör! Fan! Akta Kha'Zix, jag vet inte att han ska hoppa in och få börja få resets. Fast för sig, han är inte evolvat vingar, det var inget. Han är bara level 8 ju. Åh, jag vill köra Kha'Zix nästa match. Ja, jag tänkte göra den här, men sen sa folk att det skulle köra. Vi skulle köra. Vi skulle köra tanket ju. Jag är den som kör tanket den här matchen typ. Okej, okay, jag, Simon och Vi. Okej, okay, jag skojade va? Ja. Det är det som är hela affärsidén här. Förstår inte det? Men hur har jag tänkt? Ska jag bara ulta in på någon eller? På Nilsson? Ge mig skölden. Vart fan är det? Där är okej, okay, är du beredd? Ja. Och kör. Nej.
Wow. Vänta kill. Vänta pickit. Vänta kill. Vänta. Döda mig. Nej, jag där. Ja, kolla. Yes. Steffe är skitcool, va? Nej, vad fan, jag skiter i det. Nej, men han gav mig pentan. Ja, han gav pentan. Åh, jag måste klia mina bröstvårtor. Vad sa du? Jag börjar löka. Jag måste klia mina bröstvårtor, bara, va? Ja, men, va? Hur trodde du att jag skulle säga något sånt? Jaha, jag trodde jag hörde fel, ja. Ta en bryd. Ni drog på Nilsson, jag bara rakt in på deras AD carry. Kalla inte, jag ska ha det igen. Fluffy Kotte som brukar carry dem förut har 11-3. Hallå, Simon, nu kommer du bli super med dock. Alltså 11-3, det är ganska bra. 1-11-3 menar jag. De kommer bli skitsura när de ser det här. Om de kollar på videon. Jag tror inte de kommer kolla. Nej, på. Nej, tror inte jag heller kommer på. Kanske Oscar, kanske Oscar. Jag ser busken vid deras blå. Jag är inte ulti. Har du sett in din ulti? Håll skölden på mig. Om jag får ett läge så ulti och då är det bara... Åh, det var nära. Jag köper honom. Ah, Oscar och dem jukes. För fan vad du killar. Kanske lite overkill, men... En till pentakill, det kommer igen. Turn. Det var kul, jag tackar. Double pentakill. Nej, skojar du? Kom igen, main passiva OP. Kom igen. Det kommer vara en quadra, det kommer inte vara en penta. Eller? Det kommer inte vara någonting alls. Varsågod, grattis. Oscar. Typiskt Oscar. Vi får fortfarande en pink order. Jag satte ut den när vi tog första dragon. Ingen som kommer ifrån mig. Bytt ut Kalle mot Steffe. Indeed, first choice. Han har försökt surrender dragon. GG assy. Det där var kul. Och hade inga AFK.